Petter och Jonas och Lars och Sylvester kom samman för de skulle laga orkester. Och Jonas han drog upp ett munspilla lomma, mens Lars tog locket från gryta och trumma. Och Petter han lånt en tuba stumpa, så huset igen löda umpa och umpa. Och det blev ett skräckligt bråk ska jag sida, han blåste i alla som skulle sova middag. För löpande uppover trappen kom värten, som sa att vi strax måtte sluta koncerten. Mens postmästern Kristiansen skrek så det runga, att kona hans hulikte slett i konga. Så levande måtte de se och få stoppa, ge lock och gryta tillbaka till kocka. Och gutta i gården blev musene stille, för nå har orkestret slutat få spille. Till bursdagen fick Per ett par hoppskigave, då blev han så glad att han renfalt i staver. Da söndagen kom tog han skia på nacken, och fulla förväntning han vandrade till backen. Han lurte på vad som var backrekorden, och sa till sig själv, det är flott om jag slår den. Av spänning så kom han ju rent i extase, då han skulle vandra till topps på stillase. Det bynt och kile så rart i hans mage, för hoppe var visst i höjeste lage. Det var inte att han var rädd för att hoppe, allikevel var väl säkrest att stoppe. Han skammet sig lite för de som han kände, och broren till Joakim kallt en för jente. Men vänt du till nästa år när jag är större, ja da jag är skråsikker på att jag törre. Då ska du höra om slåsskämpen Bassen, som alltid skulle slåss med de andra i klassen. Bestandig så var han så fryktlig hoven, och satt igen i klassen fördi han var doven. Förleden så slog han till broren till Börre, och det gjorde han bara fördi han var större. Och gutta i gata de tort icke hindre, att han alltid gjort upp dem som var mindre. Men så kom en gutt från helt annan skole, en hygglig bondegutt som hette Ole. Da Bassen begynte med bråk om en käckling, och att på till kalten för fejging och sveckling, tog Ole och rundhjul till vämlingen Bassen, och det rätt föran näsa på resten av klassen. Så husk att selv om du är stor och kan slåss, så finns det väl någon som kan hjula upp dig också.